Ogauer med Fiona i sjätte loppet i eftermiddag. Grattis! Tack ska du ha. Fin debutant. Ja, kvick i ben och bra inställning. Kör ganska bra ut, måste bli lite starkare. Men idag var hon, gjorde hon det bra och jag är nöjd med henne. Jag har ju tjuvstartat lite här nu med Anne Manna-hästarna. Det blev ju en seger i måndags också, en debutant. Ja, vi har ju två treåringar med det. Från Annika och båda har tränat bra hela tiden och de är också ganska tidigt. Så det var en kul början. Ja, verkligen. Fashionista hette ju den som vann i måndags, va? Hon har kommit lite längre än den, men båda mer är fina och ja, utvecklar sig de vidare så kommer vi ha det roligt med dem. Säg något om Riverdale, Zed också. Riverdale, hon är lite extra. Har utvecklat sig enormt, speciellt de sista 6-8 månader. Hon var alltid en bra häst, men jag trodde inte han skulle bli så bra. Hon går bara från klarheten till klarheten och gör en väldigt fin insats igår med. Nu kommer det bli ganska tufft för henne för att vi tar henne ut till Drottning Silver-försök och då möter hon jättefina hästar, men man får inte underskatta. Nej, ser fin ut. Ja. Verkligen. Grattis till dig, Conny. Tack så bra. Och då har Conny vunnit med Fiona.